den här cirkusen där. Hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, prins. Vet du, allt det som du och jag har byggt upp, det kommer bara förfallande. Stopp för i helvete! Stanna! Vad är det med dig egentligen, Ove? Ove? Idiot. Det är ingen ordning när du inte är hemma. Jag har flyttat in ett par nya grannar där mitt emot. Vi tänkte kanske bara att du är lite hungrig. Nej, jag är inte. Nej, hallå! Nej! Idiot! Vi har fått så kallt inomhus. Kan inte du titta på det? Ta en filt till. Rädda livet på honom. Honom. Rädda livet på honom. Skulle det inte kännas skönt att gå vidare? Jag sa att du skulle sluta prata. Saknar dig. Vill du gifta dig med mig? Ja! Va? Ja, det vill jag! Ja. Ingen klarar sig själv. Inte ens du. Du, jag har faktiskt tänkt på en sak. Sluta skryt. Antingen dör vi, eller så lever vi.